Hej. Det har hänt lite saker senaste veckan som jag tänkte berätta lite om nu. För det första så sitter jag i min nya lägenhet och jag börjar komma i ordning. Det är väl lite småfix kvar att fixa. Två taklampor ska upp. Det har inte kommit upp än för att jag har inte haft några såna urtag. Vad heter det? Alltså något som man stoppar in i urtag. Det kommer förmodligen på posten i slutet av veckan. Så då blir det att sätta upp lampor i helgen. Härligt. För just nu har jag ingen hallampa och det är lite sådär. Men det funkar. Och sen så väntar jag på mikron som är beställd. Idag kom routern, så nu har jag internet till den stationära datorn. För hittills har jag bara haft på den bärbara. För att nätverkskabeln riktar inte till den stationära. Hur som helst. TVn är också beställd. För det har jag inte haft någon innan. Men det blir skönt när den kommer på plats också. Det ser lite tomt ut på TV-bänken som jag köpte. Så det blir nog jättebra. Och när allting som ska upp har kommit upp och sådär. Då tänkte jag att jag ska visa lägenheten. Men ja, förmodligen dröjer det till nästa vecka. Och sen så i tisdags råkade jag beställa biljetter till Bon Jovi-konserten som är i Stockholm i maj. Jag älskar det bandet och jag vill se dem länge. Så det känns lite så här once in a lifetime att gå och se dem. Men jag har inte bestämt än med vem jag ska gå. Så det blir ett senare problem. Men jag har två biljetter i alla fall. Och det ska bli skitkul. Så var det ju så att jag höll på övningskör och sådär. Och förra måndagen så gjorde jag teoriprovet. Datorn hängde sig mitt i allt. Så att, ja, tiden gick och datorn ville inte fungera. Men det gick bra ändå. Så teoriprovet är avklarat. Och för exakt en vecka sedan så klarade jag även uppkörningen. Och idag kom körkortet. Så det är helt sjukt. Jag kan inte riktigt fatta det. Men det var väl egentligen det jag tänkte berätta. Tre roliga saker. Ny lägenhet, körkort och Bon Jovi-konsert. Och ja, som sagt, när jag är klar med lägenheten, med att sätta upp det sista och sådär, så tänkte jag visa den för er i bild och eller filmform. Jag har inte riktigt bestämt mig. Men ni får ha det så bra, så hörs och ses vi på bloggen. Hej då!